Jag ska avrunda det här till hundradelar och då tittar jag på hundradelssiffran. Första decimalen det är tiondelar och andra decimalen det är hundradelar. Så jag tittar på hundradelssiffran, en sjua. Och så ser jag på siffran till höger som talar om tusendelar och det är ju en trea. Och eftersom det är mellan 0 och 4 som en tre är så ska jag inte höja den här siffran. Utan sjuan behålls så att svaret blir 1,47 meter. Så ungefär 1,47. Och nästa då ungefär lika med. Då tittar jag på hundradelssiffran som jag har här som är 4. Och så ser jag på siffran till höger om den. Och Det är en sexa och eftersom det här, den här siffran är större, eller lika med en femma, så betyder det att den här fyran ska höjas till en femma. Så svaret blir 1,85 meter.